Er det noen som kjenner igjen det der lille gosset? Emil! Du kjære lille snikkerbo, her kommer jeg igjen. Nå er det bråttom, kan du tro, nå er det klipp igjen. Först skapade han mannen och sen... Och sedan så tog han ett rivjärn och därav skapade han kvinnan. Nej, nej, men Lina, inte ett rivjärn. Lille jag, lille jag, lille söte Ida. Jag vill ha rotemos till middag. Förgrömmade unge! Snickerboa hoppalera och snickerboa hoppalera är bra. Hopp, hoppalera förstörtes mig, hoppalera. Emil! Hämtigna en frid! Och säg åt att du tar med sig sina dynamik! För nu ska trisseboa jämnas! Det är jorden! Hoppa lerej! Grömmade